Faderns, Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Låt oss be. Gud, du som genom Jesus Kristus befriar oss, upprättar oss och kallar oss att tjäna dig. Vi tackar dig för att du i din kyrka ger oss olika gåvor och olika uppgifter. Lär oss att se på varandra som medarbetare i ditt rikes tjänst och som lemmar i Kristi kropp. Fostra oss med ditt ord och uppmuntra oss med din ande. Led själv ditt folk genom goda och svåra tider till dess vi når fram till enheten, friden och livet i ditt rike. Amen. Till domprost och kyrkoherde i Uppsala domkyrkoförsamling, Helga Trefaldighet, Gamla Uppsala, Vaxsala och Gottsunda kristna församlingar i Uppsala pastorat har Matilda Helg utnämnts. Kungörelsen kommer nu att läsas upp. Efter domkapitlets behörighetsprövning och yttrande har tillsättningsnämnden i Uppsala stift beslutat att utse Matilda Helg att från och med den 1 september 2023 vara domprost och kyrkoherde i församlingarna i Uppsala domkyrkoförsamling, Helga Trefaldighet, Gamla Uppsala, Vaxsala och Gamla Uppsala församlingar, gamla i Uppsala pastorat. I visshet om att denna prästtjänst är en Guds gåva tar församlingarna i Uppsala pastorat under biskops ledning enligt kyrkans ordning, kyrkoordningen 26 kapitel, 3 paragrafen, emot den nya domprosten med bön om att Guds heliga ande ska följa henne i uppgiften så att Gud blir ärad och församlingen uppbyggd på den goda bekännelsens grund. En domprost och kyrkoherde ska som varje präst förkunna Guds ord, förvalta sakramenten, leda församlingens bön och tillbedjan i gudstjänsten, undervisa och utöva själavård. Domprosten har därtill ett särskilt ansvar för pastoratet. Domprostens uppgift är att vara församlingarnas andliga ledare och tillsammans med övriga präster och förtroendevalda tillse att allt sker med god ordning efter Guds vilja. Domprosten ska planera och samråda, uppmuntra och inspirera medarbetarna, fördela uppgifterna i församlingarna och verka för församlingarnas tillväxt i tro på Herren. Du har åtagit dig tjänsten som domprost och kyrkoherde i Uppsala domkyrkoförsamling, Helga Trefaldighet, Gamla Uppsala, Vaxsala och Gottsunda i Uppsala pastorat. Här ska du utöva din tjänst så att Gud blir ärad, kyrkan uppbyggd och Guds vilja förverkligad i världen. Gud som skänker all nåd och som har kallat oss till sin eviga härlighet i Kristus. Han ska upprätta dig, stödja dig och ge dig fasthet. Hans är makten i evighet. Amen. Ja, det är en stor glädje att få välkomna dig hit, Matilda, som domprost. Med uppdrag i församlingar, pastorat och stift får du ett stort område att famna. Men du kommer både med erfarenhet och nya perspektiv, med energi och framåtblick. Varmt välkommen. Dagens episteltext, den låter som en veritabel instruktionsbok för kristligt uppträdande i allmänhet och ledarskapsetik i synnerhet.
Det är rätt tufft att möta alla de vackra och lödiga orden i brevtexterna om hur vi bör vara mot varandra. Och eftersom ledare väl tänks som någon form av föredömen så kan det ta lite extra i magen. Paulus radar upp mycket idag. Helt rättvisa, jämlika, inte självkloka, alltid ödmjuka inför andras angrepp, omtänksamma mot alla, alltid fredliga, inte ta rätten i egna händer, besegra det onda med det goda. Hur ska man vara funtad för att klara allt detta? Ja, den här typen av texter, den har faktiskt trasslat till det för församlingar när de har haft självbilden att man ska vara föredömen för hela universum. Idén om församlingen som samlingen av de som är extra goda, den har aldrig lyckats. Så vad gör vi då? Människor, kristna och ledare. Ja, det evangelisk-lutherska sättet att uppfatta de här fyrverkerierna av goda egenskaper, det är att de egentligen är beskrivningar av Kristus. Vi vänder på perspektivet. Jesus är den rättvise, den jämlike, den inte självkloke, alltid ödmjuke inför andras angrepp, omtänksam mot alla, alltid fredlig. Och han är den som besegrar det onda med det goda. Och inte bara det. Detta är de gåvor som han ger till oss i våra utsatta positioner. När vi ofta inte kan se vägen framåt klart. När vi inte väljer mellan gott och ont utan mellan olika omöjliga lösningar. Då står han där vid sidan av människan. Av ledaren och räcker allt det goda som det mänskliga livet innehåller. Han ser att vi behöver det, jag och du och alla. Med dessa insikter bekänner vi oss som beroende av vår Herre i allt. Det är kanske det kyrkliga ledarskapets kärna. Allt är nåd, i allt är vi beroende av Gud. Om vi ändå ska uppfatta detta som en vägledning för livet så är det då inte för att vi ska skärskåda oss själva utan för att vi ska se människan framför oss. Han eller hon behöver rättvisan, jämlikheten, ödmjukheten och segern för det goda. Poängen är inte att jag ska vara god utan att jag ska se medmänniskans behov. Så, allt som är uppgift har först varit en gåva. Det är nådens stråk genom livet, i skapelsen, i människan, i ledarskapet. Det du har fått, det har du fått för att ge. Så blir då de utmanande texterna inte lagar och regler, inte speglar där våra egna tillkortakommanden skrattar åt oss. De blir Kristusbrev, en arm lagd om en trött skuldra, ett leende in i trötta ögon, en Jesus stöttande arm. Nu går vi vidare tillsammans. Men de blir också en karta över mänskliga behov, inte bara de egna utan också andras, oavsett vilka roller vi möts i. Vi finns här för varandra. I gåvans tecken får du verka så som vi alla med blick för vad som behövs. Men också med blick för vad Gud har gett till dig. Den Gud som kallar rustar också. Den Gud som kallar välsignar också. Så Gud välsigne dig Matilda i din gärning som domprost. Och nu får vi höra ytterligare några hälsningar. Ja, kära Matilda, tillåt mig som då ordförande i kyrkofullmäktige och representant för våra 81 000 drygt medlemmar i vårt pastorat hälsa dig välkommen i din nya och viktiga roll.
Vi ser fram emot många fruktbara år av gott samarbete med förtroendevalda och andra anställda. Och vi hoppas verkligen att få nedkalla en Guds rika välsignelse över din kommande gärning. Och denna hälsning vill vi nu bekräfta från var och en av våra fem församlingar genom ett bibelord. Från Gottsunda församling. Kämpa trons goda kamp. Sök vinna det eviga livet som du har kallats till och för vars skull du har avlagt den rätta bekännelsen inför många vittnen. Hälsning från Vaxala församling. Ni ska hjälpa till med er bön för oss så att det blir många som tackar Gud för den nåd vi får genom mångas medverkan. Från Gamla Uppsala församling. Tjäna varandra, var och en med den nådegåva han har fått, som goda förvaltare av Guds nåd i dess många former. Den som talar ska komma ihåg att han får sina ord från Gud. Den som tjänar att han tjänar med den styrka Gud ger. Låt Gud förhärligas i allt detta genom Jesus Kristus. Han är härligheten och makten i evigheters evighet. Amen. Hälsning från Helga Trefaldighets församling. Denna skatt har jag i lerkärl för att den väldiga kraften ska vara Guds och inte komma från mig. Och från Domkyrkoförsamlingen. Vi är hans verk, skapade genom Kristus Jesus till att göra de goda gärningar som Gud från början bestämt oss till. Sedan jag blivit mottagen som er kyrkoherde betygar jag min vilja att utföra min tjänst efter den kraft och vishet som Gud ger. Be för mig så som jag ber för er. Gud som har kallat dig är trofast. Han ska vara med dig och leda dig genom sin heliga ande. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Thank you.
Guds kärlek rymmer hela vårt liv. Gemenskap och ensamhet, smärta och glädje, styrka och utsatthet. Gud omsluter oss på alla sidor och känner oss vid namn. Gud är nära med nåd och barmhärtighet genom Jesus Kristus. Låt oss nu be och bekänna. Jag bekänner inför dig, helige och rättfärdige Gud, att jag har syndat med tankar, ord och gärningar. Jag har inte älskat dig över allting, inte min nästa som mig själv. Genom min synd är jag skyldig till mer ont än jag själv förstår och har del i världens bortvändhet från dig. Därför ber jag om hjälp att se och bryta med mina synder. Förlåt mig för Jesu Kristi skull. Till dig som ber om Guds förlåtelse, säg på uppdrag av Jesus Kristus, du är förlåten, i Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Gud, vår Fader, tack för att vägen till dig alltid är öppen genom Jesus Kristus. Hjälp oss att leva i din förlåtelse. Stärk vår tro, öka vårt hopp och uppliva vår kärlek. Amen. Helige Herre Gud, helige starke Gud, helige barmhärtige frälsare, du Gud, som tänder vår tro, stärker vårt hopp och formar vår kärlek. Lär oss att leva för andra, glädjas med dem som glädjer sig, gråta med dem som gråter och att älska utan förbehåll så som du älskar oss. I Jesu namn. Amen.
Vi får idag lyssna till den gammaltestamentliga läsningen som är hämtad från profeten Jeremia. Nubien Evedmelek, en hovman som befann sig i kungapalatset, fick höra att de hade kastat Jeremia i brunnen. Kungen satt då i Benjaminporten och Evedmelek lämnade kungapalatset för att gå och tala med kungen. Min herre och konung, det som dessa män har gjort mot profeten Jeremia är ett svårt brott. De har kastat honom i brunnen och där kommer han att svälta ihjäl. Det finns ju inte längre något bröd i staden. Kungen gav då Nubien Evedmelek denna befallning. Tag med dig tre män härifrån och dra upp profeten Jeremia ur brunnen innan han dör. Evedmelek tog med sig männen till klädkammaren i kungapalatsets förråd. Där hämtade de trasor av gamla slitna kläder och firade ner dem till Jeremia i brunnen med rep. Nubien Evedmelek ropade till Jeremia: "Lägg klädtrasorna i armhålorna under repen." Jeremia gjorde så och de drog upp honom med repet ur brunnen. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Dagens episteltext är hämtad ur Romarbrevet. Möt alla lika och håll er inte för goda att umgås med dem som är ringa.
Var inte självkloka. Löna inte ont med ont. Tänk på vad som är riktigt för alla människor. Håll fred med alla människor så långt det är möjligt och kommer an på er. Ta inte rätten i egna händer, mina kära, utan låt Guds vrede ha sin gång, ty det står skrivet: min är hämnden, jag ska utkräva den, säger Herren. Men är din fiende hungrig, ge honom att äta. Är han törstig, ge honom att dricka. Då samlar du glödande kol på hans huvud. Låt dig inte besegras av det onda, utan besegra det onda med det goda. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Öppna era hjärtan för Gud och hör dagens heliga evangelium. Så skriver evangelisten Matteus i det 7:e kapitlet. Jesus sa:
Allt vad ni vill att människorna ska göra för er, det ska ni också göra för dem. Det är vad lagen och profeterna säger. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Vi är många. Vi är olika. Vi kommer från olika delar av landet och vi kommer hit av olika skäl. För några av oss så är det här vi brukar fira vår gudstjänst. För andra av oss är det första gången vi besöker kyrkan. För några av oss är många ansikten bekanta. För andra av oss är vi bland okända. Vilka vi än är, varifrån vi än kommer, varför vi än är här, så är det vi tillsammans som i denna stund utgör Kristi kyrka på just denna plats. Vi bär alla våra unika berättelser om hur det är att vara människa, om att möta Gud, om att tro och tvivla. Om att höra till. Om att ta avstånd. Och var och en av oss bidrar med sitt. Tillsammans visar vi Guds rikedom och mångfald. Till Guds avbild skapade sitter vi här och speglar en myllrande värld. Och vi hänger ihop som delar av en helhet. Som lemmarna i Kristi kropp. Som en del av mänskligheten. Vår gemenskap sträcker sig ut ur kyrkorummet, ut i hela världen och över hela mänskligheten. Hur olika vi än kan vara, hur skilda våra liv än kan se ut, hur okända vi än är för varandra, så är vi ändå en och samma mänsklighet. Och därför kan vi, trots alla våra olikheter, ändå utgå ifrån att det vi vill att andra ska göra för oss, det vill vår medmänniska också att vi ska göra för dem. Olikheter berikar, men de kräver också någonting av oss. Det kräver att vi kan se varandras mänsklighet också i det som inte är som jag själv. Det kräver att vi kan hantera olika åsikter och synsätt och fortfarande hålla fred med varandra. Det kräver att vi ibland för en stund behöver ställa oss utanför oss själva och betrakta världen från någon annans horisont. Det kräver att vi bevarar lugnet så att vi inte lönar det som vi spontant betraktar som ont med ont. Det kräver att vi överlämnar åt Gud att döma andra människor. Och det här är svårt. Meningsskiljaktigheter och konflikter, det är en del av mänskligt liv. Jeremia har profeterat att Jerusalem kommer att falla. Att den babyloniska kungen kommer att inta staden. Det är inte alla som uppskattar hans ord. Kungen verkar lita på Jeremia. Han söker upp honom och vill höra vad han har att säga, även om budskapet naturligtvis är hårt. Men några av kungens nära medarbetare blir oerhört upprörda och menar att Jeremia måste bort.
för han ingjuter modlöshet i soldaterna. Och om soldaterna tappar modet, ja, då faller Jerusalem garanterat. Kungen är kung. Han har makten att göra som han själv tycker och vill. Han behöver inte lyssna på upprörda personer i sin närhet. Men det är alltid nivån under dig som avgör hur framgångsrik du blir som ledare. Så en konflikt kostar förtroende och anseende också för den med makten i sin hand. Så kungen blir liksom bakbunden att kasta Jeremia i brunnen. Nubien Evedmelech, han tillhör ingen av de stridande parterna. Han är i egenskap av nubier i det här fallet en förhållandevis neutral part och kan därför gripa in för att rädda Jeremia. Och det han gör, det är att lösa situationen så att alla parter kan lämna konflikten med värdigheten i behåll. Kungen har inte själv gått emot sina medarbetare. Medarbetarna har inte backat från sina krav och Jeremia överlever. Jesus säger, allt vad ni vill att människorna ska göra för er, det ska ni också göra för dem. Evedmelech ser en medmänniska som lämnats att svälta ihjäl i en brunn. Han tar med sig några personer som med omtanke om honom tar med sig klädtrasor att lägga under armarna för att repen inte ska göra så ont. Och han använder sin ställning och sin neutralitet för att rädda en människa och lösa en låst konflikt. Så blir han ett exempel både på medmänsklighet och på diplomati. Ja, alla mänskliga liv innehåller ett visst mått av meningsskiljaktigheter och konflikter. Och visst har vi ansvar för oss själva. Att försöka att inte löna ont med ont. Att se vad som är rätt för alla människor och inte bara för mig själv. Att själv lugna ner tonläget. Men det ligger också en utmaning och en uppmaning i att bidra till att faktiskt låta andra lämna konflikter med bibehållen värdighet. När kan jag vara den neutrala parten som erbjuder en väg ut så att lösningen blir på bästa sätt för alla människor? Jesu ord till oss blir till en moralisk kompass, fungerar för individer men också för organisationer och för kyrkan. Att göra det som vi vill att andra ska göra mot oss. Som en strävan för att förebygga konflikter, men också för att upptäcka utrymmen för diplomati. När kan jag vara den lite utomstående parten som ger andra möjlighet? När kan min organisation vara det? När kan vår kyrka vara det? Hur kan vi bidra i våra lokala församlingar och som den världsvida kyrkan? Nu är vi här. Som en ögonblicksbild av Kristi kyrka. Från olika håll, med våra olika liv. Med våra tankar och erfarenheter. Vi samlas till gudstjänst. Vi förenas i bön och lovsång. Vi tar emot Kristi kropp och blod och förenas med Gud och varandra. Och genom att Jesus ger sig själv åt oss. Vi kommer om en stund att gå härifrån och sändas ut i världen för att göra det som vi vill att andra ska göra mot oss. Som individer och i de sammanhang där vi verkar. Vi kommer att ses igen. Som en ny församling. Som en ny ögonblicksbild. Här i Uppsala domkyrka eller på andra platser. Och varje gudstjänst så samlas just de gemensamma erfarenheterna. Och de kan vi använda som en gemensam styrka av kunskap och kraft som är större och mer än den som vi själva bär. Och här övar vi oss. Vi ber tillsammans. Vi sjunger tillsammans. Vi tar emot bröd och vin tillsammans. Vi gör det. Trots allt och tack vare att vi är olika. Och vi gör det så att vi kan gå styrkta ut i världen för att göra på samma sätt där.
låta skillnaderna stå tillbaka för storheten i att vi är en enda mänsklighet, rik och myllrande, Guds avbild, Kristi kyrka, levande i världen. Låt oss stämma in i kyrkans bekännelse. Jag tror på en enda Gud, allsmäktig fader, skapare av himmel och jord, av allt vad synligt och osynligt är, och på en enda Herre, Jesus Kristus, Guds enfödde son, född av Fadern före all tid, Gud av Gud, ljus av ljus, sann Gud av sann Gud, född och icke skapad, av samma väsen som Fadern, på honom genom vilken allting är skapat, som för oss människor och för vår salighets skull har stigit ned från himmelen och tagit mandom genom den helige ande av jungfrun Maria och blivit människa, som och har blivit för oss korsfäst under Pontius Pilatus, lidit och blivit begraven, som på tredje dagen har uppstått efter skrifterna och stigit upp till himmelen och sitter på Faderns högra sida, därifrån igenkommande i härlighet till att döma levande och döda, på vilkens rike icke skall vara någon ände, och på den helige ande, Herren och livgivaren, som utgår av Fadern och Sonen, på honom som tillika med Fadern och Sonen tillbedes och äras, och som har talat genom profeterna, och på en enda helig, allmänlig och apostolisk kyrka. Jag bekänner ett enda dop till syndernas förlåtelse och förväntar de dödas uppståndelse och den tillkommande världens liv. Amen. Thank you.
Förra söndagen togs det upp kollekt här i domkyrkan till kristen idrottskontakt och för kristna fredsrörelsen. Och då samlades det in 9 016 kronor. Idag så går rikskollekt som det är till diakoniinstitutionerna. De är 5 stycken i Svenska kyrkan. Bräcke diakoni, Ersta diakoni, Samariterhemmet diakoni, Stiftelsen Stora Sköndal och Vårsta diakoni. De 5 institutionerna har i mer än 100 år verkat för ett mänskligare samhälle i Jesu efterföljd. Och de vädjar denna söndag om en rik kollekt för att kunna stödja och hjälpa fler människor i utsatta livssituationer. Efter gudstjänsten idag så är det kyrkkaffe. Alla är bjudna till kyrkkaffe idag i katedralkaféet. Det ligger rakt ut när man går rakt ut från kyrkan och till höger. Och där får vi ytterligare hälsa välkommen vår nya domprost Matilda. Det är så att det är lite svårt att veta exakt hur många som kommer. Det får plats ganska många i det där katedralkaféet, men det är möjligt att det blir trångt och i allra värsta fall är det någon som inte ens riktigt ryms. Men jag hoppas verkligen att alla ska kunna, som vill vara med, ska kunna komma med och vara med. Ni är alla hjärtligt välkomna och vi får en fin stund tillsammans också, också efter gudstjänsten nu. Efter gudstjänsten är det också visning, både på svenska och engelska, som börjar 12:30 nere i vapenhuset. Låt oss nu be vår förbön. Till dig, alla människors Gud, kommer vi med våra böner. Tack för den värld du gett oss att vårda och leva i. Lär oss att se dig i hela skapelsen. Vi ber för alla med makt och inflytande att beslut får präglas av godhet, klarsynthet och nåd. Gud, vi ber för din kyrka över hela världen. Ena och förnya henne med din heliga ande. Låt din kyrka genom ord och handling möta människor i deras längtan efter tro. Gör våra församlingar till hem där vi får mötas i bön, arbete och gemenskap. Vi ber för vår domprost Matilda. Hjälp henne finna styrka, vägledning och vila i dig. Herre, hör vår bön. Vi ber för alla som lider under krig, konflikter och naturkatastrofer. Ge oss förstånd, fantasi, kraft och mod att hjälpa. Vi ber för alla som sörjer, för alla sjuka, för alla som inte kan äta sig mätta, alla som upplever ensamhet, för alla som lever under hot om våld, och för alla som frestas att ta till våld. För upprättelse och befrielse från otrygghet och rädsla. För fred och försoning. Gud, vi ber för oss själva. Om mod inför utmaningen att hjälpa varandra.
om kraft och glädje i det som vi förmår göra och vara för varandra. Vi ber om tålamod i påfrestande situationer och om lyhördhet inför varandra. Låt din heliga ande ge kraft till den kärlek som ligger utanför vår förmåga. Öppna oss för ditt tilltal så att vi kan tjäna dig och våra medmänniskor. Herre, hör vår bön. Lovad vare du Gud som vill leda oss närmare dig, närmare varandra och närmare oss själva. I Jesu Kristi namn. Amen. Så Gud, tackar vi för och ber för följande barn som döpts i vår församling. Nämligen Ken, Julia, Esmeralda Jasmin, Ella Irja, Iris Madeleine, Anja Bibi, Christian, Alvar Lars samt Aurelia Lale. Gud bevara dem och välsigna dem och deras familjer. Gud, i din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för dem i vår församling som genom döden tagits ifrån oss. Nämligen Eivor Sigbritt Sofia Ivarsson i en ålder av 88 år. Ulla Märta Heimer, 75 år. Birgit Katarina Stensson Hassler, 84 år. Ulla Margareta Hamrin, 84 år. Olof Anders Ivar Lindqvist, 78 år. Johan Mattias Lundström, 51 år. Bengt Olof Stolt, 87 år. Jan Anders Englund, 67 år. Samt Birgitta Marianne Berglund i en ålder av 81 år. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Om allt detta ber vi i vår Herres Jesu Kristi namn. Amen. Thank you.
Gud, du som skapar himmel och jord, du som skapar oss människor till din avbild, du som ger oss uppdraget att förvalta denna värld. Vi tackar dig för att du förnyar oss genom förlåtelsen. Vi tackar dig för Jesus från Nasaret, för att han visar vad det är att leva som din avbild. Vi tackar dig för din andes vind som sveper genom våra liv och som uppfyller världen. Vi ber dig att du med din ande helgar detta bröd och vin, så att vi genom dem får ta del av Kristi kropp och blod. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sa: tag och ät, detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade, gav åt lärjungarna och sa: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Du som genom alla tider och i denna stund skapar världen, kom till oss med förlåtelse, liv och ande när vi delar bröd och vin, så att vi kan gå vidare i världen, värna den, älska och skapa. Med Jesus Kristus, med de kvinnor, män och barn som följt och följer honom, ber vi. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter är en delaktighet av Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp. Ty alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid vare med er. Kom, nu är allt tillrätt.
Vi har nu tagit emot vår Herre Jesus Kristus. Han bevarar oss till evigt liv. Amen. Låt oss tacka och be. Vår Gud och Fader, vi tackar dig som genom din son Jesus Kristus har instiftat denna heliga nattvard till vår tröst och salighet. Vi ber dig, ge oss nåd att så fira Jesu åminnelse på jorden, att vi får vara med om den stora nattvarden i himmelen. För vår Herres Jesu Kristi skull. Amen. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Thank you.
Thank you.